Lars-Ingvar Ljungman, moderat kommunalråd i Vellinge. Du vill hoppa av nu efter valet 2014. Berätta varför. Ja, den främsta orsaken är ju att jag har varit aktiv i Vellingepolitiken i väldigt, väldigt många år. Närmare bestämt 30 års tid vid det här laget. Jag känner att jag kanske inte har den energin som krävs för att vara kommunstyrelsens ordförande i ytterligare 4 år. Det är ett tungt arbete. Man är den som driver de stora politiska frågorna. Och för att göra både mig själv och kommunen rättvisa så känner jag att det är nog någon annan som ska ta sig an den uppgiften de här kommande 4 åren. Jag tänker ju därmed sitta kvar fram till valet. Mm. Är det någon speciell händelse, någon speciell utveckling som har fått dig att ta det här beslutet? Nej, det är det inte, utan det är ett beslut som har vuxit fram här under vintern och våren. Och det är helt enkelt en mer allmän känsla av att efter så här många år så har man kanske inte riktigt den entusiasmen och som sagt den energin som krävs just för att vara kommunstyrelsens ordförande. Politiskt intresserad och det kommer jag vara även efter valet och engagerad också i olika frågor. Men inte riktigt på den nivån och inte så på heltid. Mm. Tack så mycket till Lars-Ingvar Ljungman.